Klockan är 9. God morgon och välkomna till Spelalmedalen. Spelalmedalen är ett samarbete med Uppsala universitet, Campus Gotland, Högskolan i Skövde, Spelkulturförbundet Sverok och Svenska Spelforskarrådet, också dataspelsbranschen, intresseorganisationen för spelföretagen som jag själv jobbar för. Jag heter Per Strömbäck. Jag ska vara moderator för den här panelen som heter Vägen tillbaka till livet. Att nå hemmasittare genom spel. Och ni som var här på förra panelen, där pratade vi om diagnoser och behandling och vård och så här, och problem. Och slutsatsen från den panelen, om jag får sammanfatta, var det är komplicerat. Och nu så tänkte vi att vi skulle titta mer på lösningar och konstruktivt. Och jag har en fantastisk panel här med mig. Och där har vi från ert höger, mitt höger. Det beror på det här blev konstigt. Ert höger. Ja, just det, från mitt vänster fast på min högra sida. Så är det svårt med väderstreck, hörrni. Johan Larsson från Skövde kommun. Du är digital kulturutvecklare. Vad är det för något? Oj, kort och gott sammanfattat så är det en halvoperativ, halvstrategisk tjänst där man jobbar med dataspel och unga. Så allt ifrån att du kan jobba för samverkan mellan företag och föreningar till att du rent praktiskt jobbar som en fritidsledare i en datasal. Ja. Eller på nätet. Får se om dina fritidsledarskills kommer till användning i den här stökiga gruppen. Det, ja. Och sen har jag Viktor Vorejärvi. Du är ambassadör för FCV Sverige. Yes, det är jag. Har du någon ambassad? Eller? Det har jag inte. Men jag var själv hemmasittande för några år sedan. Och det höll i 4 år. Och idag så jobbar jag som heltidsspelutvecklare på Sharkmob. Och jag tänkte idag berätta om min berättelse, hur jag tog mig hit och allting som jag gick igenom under de åren. Ja, spännande. En livslevande hemmasittare. Verkligen. Ja. Jag är väldigt glad för att du är här, för många av de här tusentals arrangemangen i Almedalen så pratar man om personer som inte är närvarande i rummet. Och nu är du här, så nu, du har ju en sorts moralisk auktoritet här, att du kan berätta hur det egentligen är. Precis. Särskilt välkommen till dig. Och också mycket välkommen till Lars Lundqvist. Du är vd på FCV Sverige. Kreativ lots. Kreativ lots? Ja, men jag vill kalla mig för det. Ja, okej. Okay. Ja. Men precis, det är som en röd tråd i hela mitt yrkesliv. Jobba för unga vuxna i utanförskap, olika insatser, ja. Ja, i olika roller. Ja. Så sammanfattar det med kreativ lots. Kreativ lots, ja, det låter spännande. Jag vill inte ha en kreativ lots när jag kommer in på Gotlandsfärjan. Då vill jag ha en konservativ, reaktionär lots som tar samma väg varje gång. Hur kommer det sig att du är engagerad i den här frågan, Lars? Ja, alltså det har jag arbetat på Arbetsförmedlingen som studie- och yrkesvägledare, studiekoordinator och senaste 10 åren med olika insatser för dataspelsbranschen. Allt från studiemotiverande kurser till inom yrkeshögskola med spelprogram. Och sen kom jag en bit ifrån den målgruppen som står med allra närmast. Unga vuxna som varken arbetar eller studerar och startade därför FCV Sverige som står för fördomsfritt CV. Fördomsfri arbetsmarknad, det vill vi vara med. Fördomsfri arbetsmarknad? Yeah. Men varför tycker du att det är så viktigt? Varför vill du så gärna jobba med unga vuxna som varken arbetar eller studerar? Ja, UVAS. Ja, alltså UVAS, hemmasittare, hemmakämpare. Jag tycker att det saknas verktyg, verkligen, så att vi verkligen når den här målgruppen. Vi gjorde ett projekt 2020-2021 när pandemin bröt ut och allting, du vet. Man var ju orolig själv, men värst ändå för unga vuxna. Det gick inte att få en anställning, det gick inte ens att få en praktikplats då. Så vi startade ett projekt i Boden där vi intervjuade kommunala aktivitetsansvaret bland annat och tittade även på andra initiativ. Och det visade sig att svårigheten att nå unga vuxna som varken arbetar eller studerar, det är... Ja, det är svårt att nå dem och det är svårt att behålla dem i de aktiviteterna som fanns. Och då testade vi att göra ett summer camp som vi kommer att prata om lite grann. Och starta helt enkelt en attraktiv insats så att de självmant också söker sig till de aktiviteterna. Och det blev väldigt lyckat. Så där är vi då. Gör fler summer camps, winter camps och så. Vi kommer in på det. Ja, spännande. Vi ska alldeles strax få höra mer om det. Men först vill jag veta, Johan, hur kommer det sig att du är engagerad i den här frågan?
Ja, alltså jag är spelare sedan barnspel, så att jag har ju spelat hela mitt liv. Och sen jobbade jag som fritidsledare under många år i Falköpings kommun. Där jag jobbade ganska mycket med spelintresset och att alla unga som kom till mig och var spelintresserade hade ingen annanstans att ta vägen på sitt spelintresse. Så de kom till mig. Och då till slut så kom det 2018 och då kom Gaming Disorder och då sa Falköpings kommun att vi behöver ha någon som kan det här, vi behöver kunna utbilda våra kuratorer, vi behöver ha någon att kunna rådfråga. Och då satte man in då mig som fritidsledare för att det var jag som kunde det bäst. Om framförallt spel, sen fick jag gå massa utbildning om Gaming Disorder för det var nytt för mig. Och utifrån det så skapade jag ett LAN-läger-koncept där vi kombinerade LAN-läger med föreläsningar, rörelse, mat, kost, hälsa och sådär. Och det blev ett superlyckat koncept. Så att vi hade en ungdomsgrupp som planerade och de planerade också även då vilka som skulle komma och föreläsa. Obligatoriska föreläsningar så alla var tvungna att vara med. Vi hade gemensamma måltider, vi hade sovtider, vi hade alltid en alternativ aktivitet. Och det var sådana saker vi lärde oss då att vi skulle ta med oss hela tiden att det här är bra att ha med sig. Och sen, vad kunde en alternativ aktivitet vara? Fotboll, gå och bada. Och då såg man till att det gick att göra gratis. Att det var ingen som behövde betala för att få en alternativ aktivitet heller. Utan det var gratis att delta. Och även våra LAN-läger var också gratis. För att man ska ha rätt att kunna göra någonting oavsett hur mycket pengar man har hemma. Så då vill vi ha det så tillgängligt som möjligt och så låg tröskel som möjligt. Så då köpte vi också även in lite lånedatorer och sådär. Och sen kom en digital kulturtjänst ut i Skövde kommun, som är min grannkommun och för er som inte kan Skaraborg så bra. Och då sökte jag den tjänsten och då fick jag det på grund av att jag har jobbat så mycket med det tidigare och med framförallt unga. Och det är det jag gör idag då. Just det. Men den här situationen som du beskriver, att kommunen fick liksom, de hade ansvar för något som de inte kände till och de var tvungna att snabbt hitta någon lösning på det. Det kan inte vara specifikt för Falköpings kommun. Nej, jag tror det är nationellt faktiskt. Okay. Och det märkte, vi fick ju utbildningar av en psykolog som var på en skärmhälsa. Ett behandlingsrehabcenter tror jag man kallar det. Och vi fick liksom börja i vad är Super Mario? Innan vi kunde börja prata om gaming disorder och behandling och liksom vård och hjälp och stöd. För att de var tvungna att förstå vad är spelvärlden och då fick vi börja med att det finns massa olika sorters dataspelare. Det finns ju de som spelar lite casual, kanske lite konsolspel då. Det finns de som spelar 16 timmar om dagen. Och det finns de som fastnar och det finns de som inte gör det. Så det var jättebrett och vi skulle haft en träff, vi fick ta 6 träffar. Och då fick jag också hoppa in som stöd till kuratorerna för att de skulle förstå vad som blev. Sådär. Men så att det var jättelärorikt faktiskt. Och det pratar ju också för utvecklings- eller kompetensbehovet egentligen runt om i många instanser i Sverige tror jag. Inte bara inom kommuner och sådär, utan även vård. Spännande. Jag blir nyfiken, är någon i publiken som är från någon kommun? Ni måste ju inte ge er till känna, men det är roligt om ni gör det. Ja, vad kul. Okej. Känner ni igen er i det här bekymret som Johan beskriver? Okej, det är skönt. Är det någon som inte håller med? Det hade också varit intressant. Ja, men ni kommer gärna få ställa frågor också om ni vill. Så ni får gärna delta i diskussionen. Men nu vill jag gärna höra din story, Victor. Du var hemmasittare. Hur gick det till? Hur hamnade du där? Kort som gott så hoppade jag av gymnasiet på grund av att jag var utbränd samt så hittade jag en kärlek till spel och det var att jag satt hemma och spelade som sagt 16 timmar om dagen minst. Och det ledde till att jag slutade gå till skolan och jag hade ingen motivation till att göra något annat egentligen. Du blev utbränd, men berätta, hur kom det sig? Så när jag ansökte till gymnasiet, då ville jag läsa tekniklinjen för jag ville läsa programmering och det var sedan länge sedan. Och när jag väl började så första året så fick vi lära oss lite, men det var inte någon fördjupande programmering. Jag fick inte lära mig känna hur man jobbar i en motor eller något sånt till exempel, utan det var väldigt så här basic Java-programmering. Och sen så jag blev lite besviken av det när jag hade ansökt och kom in. Och då var det mycket andra ämnen som jag hamnade efter i, som jag var bra innan i. Men på högstadiet till exempel, då visste jag att jag behövde klara de här ämnena för att kom in på tekniklinjen liksom, för att kunna läsa programmering. Men sen när jag väl var på gymnasiet så var det lite programmering, mycket av det andra liksom. Så det saknades att jag fick jobba med spel.
Men hade du önskat att du hade fått göra mer avancerad programmering och det hade kanske gett motivation? Det tror jag absolut. Ja. Det var för lite tid för programmering som lades ut på mitt schema. Liksom. Ja. Det var för lite tid som jag fick lägga på det. Ja, okay. Och det hade varit bra om jag fick lära mig lite mer om spel rent generellt. Ja. För det var ju det jag ville jobba inom i framtiden. Ja, men fick du stöd från att bli utbränd i gymnasiet? Det låter ju ganska dramatiskt. Fick du stöd från skolan? Eller? Ett par antal lärare som sträckte ut till mig och pratade med mig om hur det gick och sånt. Och då var de ämnena ofta som jag hamnade efter i. Men definitivt inte alla. Sen studievägledare hade väldigt lite tid med dem. Egentligen så kunde jag bara prata med min studievägledare på gymnasiet innan jag hoppade av sista veckan. Liksom. Och då var det så här, vad kan vi göra och sånt. Hade det varit tidigare i processen att jag får förklara att det är just mer, att jag vill ha mer programmering, jobba mer med spel under mina studier, så då hade det inte hänt. Liksom. Jo, men studierna är lärare, men att vara utbränd, det är ju en sjukdom. Det finns ju elevhälsoteam, skolsköterska, kuratorer, skolläkare, skolpsykolog. Vad fick du inte det stödet? Hade jag vetat att jag hade kunnat få det stödet så tror jag hade frågat om det. Men jag minns när jag väl visste att skolan inte gick bra, jag ville hoppa av. Då var det mer att jag bara bestämde mig för att göra det. Det var som ingen som hade påmint mig om att det fanns någon som kunde hjälpa mig med det här. Liksom. Men hur kändes det att fatta det beslutet? Var det ett tydligt beslut? Nu skiter jag i det här. Ja, det var ganska så, för jag hamnade efter och bestämde mig bara mitt i allt. Nej, jag kan inte göra det här. Jag får inte göra det jag vill. Liksom. Och då hoppade jag bara av och så började spela och så livestream och sådana grejer för att försöka få en karriär i det istället. Okej, så det var liksom ett karriärval att nu ska du försöka göra det som gymnasiet inte erbjuder och bygga upp din karriär? Ja, lite av båda skulle jag väl ändå säga. Det var spel, för inom spelvärlden så kan man bli en kreatör genom att livestreama eller videoklipp på när man spelar och sånt. Och det gick ganska bra för mig just innan jag hoppade av gymnasiet. Så jag tror det var också en stor faktor till att jag hoppade av. Men hade jag fått chansen till att jobba mer med programmering och mer med spel, då tror jag inte jag hade gjort det valet. Mm. För på den förra panelen så det var du, Johan, som sa att om man har problem i livet så kan spel vara ett sätt att trycka på pausknappen. Och det kan man ju behöva och koppla av och sådär. Men du beskriver inte riktigt som att du tryckte på en pausknapp, utan det var mer att du ville satsa på någonting. Det var definitivt mot det hållet, absolut. Ja. Men sen också var det att jag verkligen inte ville pausa. Jag var väldigt bekväm i den världen som jag var i. Ja. Just det. För där hade du också, du gick dåligt i skolan, men i spel, vilket spel höll du på med? Det var massa olika spel. Ja. Så det kunde vara shooters såsom Counter-Strike och sen mycket World of Warcraft också. Ja, okay. Och där kände du att du hade liksom en kompetens, du hade, man pratar om det ordet mastery, att du behärskade den världen. Och så. Absolut, och det var ju så jag lärde mig prata till exempel engelska i tidig ålder. Liksom. Det var ju, jag fick lära känna en massa folk och fick vänner där. Så idag har jag vänner över hela världen på grund av spelen. Men hur reagerade din omgivning när du hoppade av gymnasiet? Många blev väldigt besvikna. Många trodde inte på att jag skulle klara det, men båda mina föräldrar var väldigt stöttande och de sa att jag borde testa på i alla fall, kolla vad som händer. Okay. Det löser sig till slut. Liksom. Så jag hade ändå stöd till föräldrarna när jag gjorde det. Du hade stöd från föräldrarna? Ja. Och när du säger många, fast inte föräldrarna, vilka var det då? Det var mycket kompisar som ifrågasatte varje vecka så här, har bestämt dig för att börja plugga igen och sådana saker. Tyckte det var dumt att jag hoppade av efter ett och ett halvt, två år i gymnasiet. Okej, okay. Och sen vad hände sen då? Hur blev din vardag när du hade hoppat av? Det var väldigt ohälsosamt om man säger så. Jag höll på med det här efter gymnasiet i ungefär 3-4 år. Och då var det att jag gick och la mig 11 på morgon, vaknade 7 på kvällen. Och så spelade jag nätterna och så gick jag inte ut eller någonting. Det var bara spel. Så det var väldigt ohälsosamt. Jag tror inte, i eftertanke så har jag insett hur illa jag mådde då. Och det var mest troligt på depression och sådana saker. Ja, det var det tror jag, ja. Så du sjönk liksom djupare in i en depression? Det skulle jag absolut säga, och det var mest troligt för att jag på ett eller annat sätt bröt kontakterna med utvärlden. Jag satt så inklistrad i spelet. Liksom. Ja. Men det är ju andra människor i spelen i och för sig. Det är absolut, men det är inte direkt samma sak att
ha den här fysiska kontakten med människor runt om en jämfört med den virtuella man har i spel. Ja. Och du sa att dina föräldrar stöttade dig, men om du vände på dygnet sådär, vad tyckte de om det? Det tyckte de alltid, de sa alltid att jag skulle ha i alla fall ett bra sömnschema liksom. Och jag minns, nu hoppar jag framåt lite, men innan jag började summer camp här, som vi kan gå in på lite senare, då frågade min mor mig om hur jag mådde och sånt, varför jag hade det här sömnschemat, varför jag vaknade upp så sent. Och då vet jag, det som jag vaknade upp själv av, jag insåg hur dåligt det var så här, jag hade ingenting att vakna upp till, liksom. Hade du behövt mera krav från omvärlden? Kan du... Ja, men om någon hade sagt, nej men du ska vara klockan 9 på jobbet. Jag tror den strukturen hade varit viktig. Ja. Men då hade det också varit för mig, som jag vet att jag var då, så hade det varit viktigt att jag hade haft någonting som jag vet att jag kan jobba med. Som hade varit roligt för mig. Så att jag har verkligen motivationen till att stiga upp klockan 9 på morgonen. För det, hur gammal var du? Var 18-19 år eller? Där pågick ju från 17-18 till 21. Ja, just det. Det är ändå att så ung liksom ha helt eget ansvar för att planera tiden och väldigt lite strukturer. Så det är ju väldigt stort det ansvar. Absolut. Det är nog inte många som klarar av att hantera den situationen på ett bra sätt. Nej, så är det. Okej. Och blev det... Alltså, det du ville göra, den här karriären som kreatör, blev den som du hade hoppats eller tänkt? Verkligen inte. Det fanns många tillfällen där det gick väldigt bra. Sen så gick det sämre. Mm. Och jag tror när det gick sämre så byggde det på stressen att det här kommer inte funka liksom i längden. Mm. Så det gick upp och ner väldigt mycket. Mm. Och i eftertanke så är jag glad att jag testade i alla fall. Mm. Men det är verkligen inte så, det var verkligen inte som jag trodde det skulle vara. Och när det gick sämre, vad hände då i dig och i dina relationer och så? Alltså det var ju mer att jag kanske spelade och streamade mycket längre tider jämfört med de andra dagarna. Då gick bättre. Så det var mer att jag satt med vid datorn för att försöka få den att bli verklighet. Det som drömmer man hade. Ja, just det. Okay. Men sen kom du till en punkt där du valde att ändra på det. Yes. Hur såg det ut? Vad hände? Det var ju, som jag berättade här, min mor frågade hur det var egentligen mådde och varför jag vaknade upp så sent. Då sa jag som jag sa, jag har ingenting att vakna upp till. Och sen så, då insåg tror jag både min mor och jag att det inte var hälsosamt det jag höll på med. Alltså jag måste hitta någonting att göra. Och då fick hon se ett inlägg på Facebook en dag och det var summer camp, testa på spelutveckling i 10 veckor liksom. Okay. Och då föreslog hon att jag skulle testa det och var lite skeptisk först. Men jag valde ändå att ta chansen för jag insåg ju själv att det hade kunnat vara en bra sak. Okej, okay, och då var du tvungen att gå upp på morgonen? Yes, det var jag. Vad var det för tider på sommarkampen? Nej, vad var det? Ja, det var lite olika. Ni kommer från olika orter, anpassade utifrån busstider. Men jag tror det var 10 till 4 någonstans. Något sånt. Anpassat till busstid, okej. Okay. Jag har tänkt när du säger summer camp att man åker och så bor man i någon campingstuga. Så man bor hemma och så åker man buss till summer camp. Det var lite olika. En del kunde bo på Boden Game Camp, det erbjöd sig det. Men många pendlade från närliggande kommuner. Så. Okay. Vi ska höra alldeles strax mer, men jag är inte färdig med dig, Viktor. Berätta, då var summer camp, du bestämde dig för att testa. Och vad hände sen? Jag började summer campen under sommaren då och i början så, eller som jag hade tur så hade jag kompisar från tidigare som jag har känt egentligen mestadels av livet som också testade på det. Så det var enkelt att verkligen involvera mig i arbetet som vi hade på summer camp. Under summer camp fick jag ju lära mig det jag ville lära mig på gymnasiet. Fick lära mig ett programmeringsspråk, hur en spelmotor funkar, fick lära mig om game design, game art och så project management så jag fick styra olika spelprojekt och sånt. Så jag fick lära mig det jag ville lära mig på gymnasiet, om man säger så. På 10 veckor? Ja, det var en början på det i alla fall. Och sen efteråt så fortsatte jag studera såklart. Du fortsatte studera? Yes. Vad studerade du då? Efter de här 10 veckorna, då ansökte jag till att komma in på indiespelsutveckling i Boden där. Och det fick jag avslag på. Är det en folkhögskola eller yrkeshögskola? En folkhögskola. Just det, så då behöver man inte ha gymnasiebetyg? Nej. Ja,
det är en eftergymnasial utbildning. Ja. Men det gick att söka trots att du inte hade gått gymnasiet? Precis, och de var fullt, jag hamnade på reservplats. Och ja. När jag hamnade på den här reservplatsen så fortsatte jag söka till QA-utbildningen som Future Games har uppe i Boden. Ja. Och det är en yrkeshögskola, och då sökte jag på reell kompetens. Och egentligen var de fullsatta, men då gav mig ändå en intervju på plats, för det var ju på samma ställe som jag hade summercampen på då. Ah, okay. Och då fick jag prata med deras head of education, och det gick jättebra, och så gav mig en chans att få plugga liksom. Och det är egentligen, jag ska egentligen ha gymnasiebetyg för att gå på en yrkeshögskola, men han ansåg att jag hade kompetensen till att kunna göra det. Och så fick jag komma in, och det är det jag pluggade i. Ett och ett halvt år, och så hade jag praktik nere i Malmö på Sharkmob där. Och där jobbar jag idag heltidsanställd. Just det. Så yrkeshögskolan blev via praktiken, så kom du in i anställningen. Precis. Och allt det här är ju tack vare att jag gick på summer camp, för det var ju där jag fick testa på de olika rollerna liksom. Och fick verkligen testa på i första hand hur det är att utveckla ett spel. Och vad gör du på Sharkmob? Jag jobbar som kvalitetssäkrare, quality analyst, så det jag gör är egentligen att köta speltest och leta buggar i spelet. Okay. Hur länge har du varit där nu? Jag hade praktiken från augusti till december förra året, och jag har nu varit heltidsanställd sedan 1 januari, så det är snart ett år. När det började vända för dig och du hittade vägarna till det du ville göra och sådär, fanns det tillfällen då du var orolig eller att du föll tillbaks i din passivitet? Eller vad? Det som verkligen ändrade på det var, skulle jag väl säga, det var under summer camp, för jag hade Lars här som, vi hade olika utvecklingssamtal hela tiden, och då fick jag verkligen, vi pratade mycket om framtida planer och sådana saker. Och jag tror det var då först då jag började planera flera år i framtiden, för jag visste att jag ville jobba med spel då, redan då. Ja, just det. Och sen dess har jag inte gått tillbaka och tänkt på, jag kanske ska sluta jobba och testa spel och streama sånt igen. Det har inte slått mig en tanke än i alla fall. Så det är det här att du har liksom en plan nu, du har en riktning och du vet, det är inte bara en idé utan du vet vilka steg som du behöver ta för att komma vidare. Den. Precis. Och vart ska du ta vägen nu i din karriär? Det låter som du trivs på jobbet. Det gör jag absolut. Hur ser drömmarna ut? Så under summer camp så fick vi sätta så här mål för framtiden. Och det var mitt mål som jag hade var att ha mitt namn på ett spel. Mm. Och det har jag ju fått flera genom en utbildning och sen ett AAA-spel har jag mitt namn på nu. Mm. Och det var mitt femårsmål och det gjorde på mindre än 2 år. Men nu är mina nästa mål det att förhoppningsvis jobba på Sharkmob, få lite erfarenhet och sen öppna en egen spelstudio i framtiden. Okay. Och så fortsätta jobba med FCV för att verkligen, för jag vill ge, alltså möjlighetsgöra chansen jag fick för andra. Liksom. Och sen när du startar en studio får du gå med i våran branschorganisation. Absolut. Vad säger din omgivning nu då? Folk är stolta över att jag har gjort det här valet och tagit mig dit vart jag är idag. Och det hjälper mig otroligt, det gör mig mer motiverad till att fortsätta. Det gör det verkligen. Och nu är jag ju, nu för tiden så är det ju mycket jobb, men sen på fritiden så spelar jag mycket mindre. Och det har gjort chansen att jag får lära känna folk i verkligheten istället för i spelen. Just det. Men du har inte behövt sluta spela helt, utan det är fortfarande en positiv underhållning för dig? Det är absolut. Ibland efter jobbet vill jag bara ta det lugnt och sånt, då kan jag starta upp ett spel, men jag kan stänga av det precis när jag känner för det. Just det är paus och play där. Så. Exakt. Ja. Okej, vad spännande. Tack så jättemycket för att du delar med dig av din livshistoria. Jag tänker, är det någon som har någon fråga här till Viktor? Om det är något som jag glömde fråga om eller som ni vill veta mer om? Jag har det, Per. Ja, du har det. Okej, men du har ett särskilda privilegium. Vi tar publiken först. Förlåt, Johan. Ingen fara. Jag var så uppslukad att titta på publiken. Ja, varsågod. Jag blir så nyfiken. Hur förhåller du dig till spelandet idag då? När du jobbar med det? Vad gör du på fritiden? Mestadels har jag försökt hitta mycket andra hobbies, för jag har flyttat till en helt ny stad så det finns mycket att utforska och sånt. Men visst händer att jag spelar då och då på fritiden, men det har blivit betydligt mycket mindre. Det är mer en sak ifall jag verkligen inte hittar någonting att göra hemma. Du liksom. Har släppt din roll i spelet och snurrar en roll i verkligheten. Precis. Ja, Johan? Du har en. Jag tittar där. Ta mig ja. Sist, tänker jag. Kanske ingen fråga, men en kommentar. Alltså, vilken inspirationskälla du är.
alltså. Eller det är ni allihopa. Jag har jobbat inom kommunens aktivitetsansvar, jag är studie- och yrkesvägledare. Vi jobbar nu på vanlig grundskola, men vi har ju problem med vill jag egentligen inte kalla hemsitter, men nu använder jag det ordet. Men just det här med att det är kombinationen mellan att sitta framför datorn och spela spel väldigt mycket, kanske MPF eller sådär, va? Men jag känner ju direkt att du ger inspiration till att starta upp någonting här på Gotland liksom med summer campen och sånt där, för vi har ju problem överallt, tror jag. Ja, får jag säga som det är, så borde det här finnas över hela Sverige egentligen. Ja. För jag tror det är en väldigt, spel blir bara mer och mer populärt, speciellt bland unga, och jag tror det här kommer hända, eller det kan hända många, det som jag har gått igenom. Och finns möjligheter som summer camp erbjuder på flera ställen i Sverige, så tror jag det kommer minska de problemen, absolut. Och det ger dem en framtid till att jobba inom spel, om det är det de vill göra liksom. Roligt. Och vi ska komma in lite mer på själva summer camp, och ni ska till och med få se bilder på det. Så, men först ska Johan få ställa sin fråga. Ja, men jag hamnade i, när man hoppar av gymnasiet så är det jättestor risk att man hamnar hemma för att det finns ingenstans att ta vägen sen. Mm. Komvux är, du måste vara 20 innan du söker det, arbetsförmedlingen så måste du vara 18. Hade du några sådana stöd liksom, efter du hade valt att hoppa av som alternativ till en vardag till lite spelande? Det var ju först, så jag kunde söka till komvux, då försökte jag göra det. Och det är 20? Exakt. Ja. Och då försökte jag ta några enstaka kurser bara för att plugga upp för att få min gymnasieexamen då. Och de är ju bra till viss del, men det var ju också samma sak då. Det här var ju under covid också. Ja. Det var väldigt svårt att göra det virtuellt, tycker jag, även så här Zoom och sådana grejer. Jag hade föredraget om jag fick göra det på plats, men det gick inte att göra då. Mm. Och jag tror det lade till stressen på att jag inte, alltså jag hoppade ju av den linjen som jag läste på komvux också. Ja. Och det var ju på grund av att jag inte fick göra det på plats. Mm. Jag ville ställa en fråga, för jag tycker det är ett problem, för att många av dem som hoppar av gymnasiet har ingenstans att ta vägen för en alternativ vardag. Är du 20 över så får du stöd från arbetsförmedling, från komvux om du kan söka det. Men det är ju en tvåårig period, treårig period för vissa liksom, innan man hamnar där. Så det tycker jag, jag ville bara belysa det lite. Good point. Det är liksom ett glapp i systemet. Det är jätteintressant. Det är som ett glapp i systemet. Okej, nu ska vi höra från Lars. Nu har vi träffat en av dina elever. Nu vill vi höra, vad är det här summer camp som var så himla bra? Ja, vad roligt. Ser ni där? Ska vi be Viktor hasa åt sidan lite? Ja. Några bilder bara, kort. Vi har ett litet utbud av insatser för målgruppen unga vuxna som varken arbetar eller studerar eller hemmakämpare och med flera. Summer camp och winter camp går under ett namn som kallas för game camps. Kommer in på det snart och resultaten. Game on är lite kortare aktiviteter, workshops där vi har hållit i där man får lära sig att göra spel. Vi håller det online, nu senast exempelvis Arjeplog kommun. Ungdomar från 10 år och uppåt fick testa på att göra spel. Vi har också varit på hotell och hållit i brädspelsdesign. Man får träffats att spela brädspel men också att testa på att göra brädspel eller kortspel och så va. Hållit i workshops i det också. Hot Skills är ett treårigt projekt. När jag arbetade på Arbetsförmedlingen som studie- och yrkesvägledare så satte jag med en spelidé. Pitchade den för en speldesigner. Har vi tillsammans med målgruppen unga vuxna i utanförskap. Nu har tagit fram en långtgående prototyp. Det är ett utbildningsspel i form av ett vägledningsspel i liksom ett fullskaligt brädspel som kommer bli klart här i slutet på året. Där man slåss om riktiga jobb som vi har tweakat gjort på ett roligt sätt. Och i slutändan är det då såklart en som vinner det här jobbet. Men grejen är att alla de här personerna besitter sjuka, fantastiska skills. Så att man ska liksom hitta sina hot skills i det här och se sitt värde utanför boxen. Och det som är roligt med brädspelsdesignen är ju, eller speldesignen här är ju också att det ska inte finnas några förlorare. Väldigt viktigt för mig och den här målgruppen. Så alla ända in i slutet ska känna liksom att det är liksom osäkert vem kommer vinna det här jobbet. Så det finns en progression där. Ja, jätteroligt i alla fall. Så vi gör lite olika grejer för målgruppen i alla fall. Men Summer Game Camps, det är ett resultat från ett covid-projekt som vi sökte om 2020-2021, ett jättelitet kunskapshöjande projekt.
där vi intervjuar kommunala aktivitetsansvaret och tittar på lite olika initiativ i Sverige och Finland på lyckade framgång. Hur lyckas man nå målgruppen? Hur får man dem att, eller hur kan man behålla dem i den aktivitet man har, vilket är en utmaning hos kommunala aktivitetsansvaret. Många lyckas bra, många lyckas mindre bra. Man jobbar bland annat för att nå den här målgruppen. Alltså man har ju det uppdraget. Unga vuxna som inte studerar på gymnasieskola eller likvärdig utbildning och är under 20 år har med uppdrag att ta en aktivitet. Men man lyckas inte nå dem. Man jobbar mycket med analoga arbetssätt. Exempelvis skicka vykort. Och där har en ansvarig sagt bland annat på det kommunala aktivitetsansvaret att man lyckas nå noll genom de här vykorten. Jobbar inte alls digitalt. Nu generaliserar jag så, men det var mycket så, den slutsatsen. Så vi satte oss ner och sa att nej, vi måste göra någonting. Så då gjorde vi det allra första gamecampet på Boden Business Park. Och nu genomför vi de här. Så i år gör vi vårt femte summercamp. Jag vill bara visa med den här bilden kort att på Boden Gamecamp är en kommunal vuxenutbildning och möjliggörande för att vi får genomföra den här kursen med Boden kommun och Luleå kommun. Och där är också betygssättning, CSN-berättigande kurs och sen kommer jag gå med in på innehållet. Men det handlar om spelutveckling, en introduktionskurs i spelutveckling. Och så kommer jag in med studie- och yrkesvägledning för vi möts i det här spelintresset och då blir de också mer mottaglig för kanske den mera tråkiga informationen. Summercamp på Ola folkhögskola förra sommaren gjorde det första väldigt kort efter det första summercampet hörde rektorn av sig på Ola folkhögskola. Samlade ihop de här möjliggörarna så Ola folkhögskola med Kramfors kommun, samordningsförbundet i Kramfors arbetsförmedlingen. Så utan möjliggörare får vi inte göra de här insatserna så vi är otroligt tacksamma. Det jag tycker är häftigt där är också, förutom allt annat, att det är internat. Så första veckan och sista veckan på Hola folkhögskola så får de också övernatta där. Och för många är det första steget till att prova att bo hemifrån. Och där är allt det här med skyddet runt omkring. Man får lunch, man får mat, man ser till att det finns aktiviteter på kvällarna. Ja, man möts i spelintresset, vi kör speltester, vi gör massa roliga aktiviteter. Och just nu är den första veckan på Hola folkhögskola. Ja, men det är samma innehåll. Vi håller i introduktionskurser, spelutveckling och studie- och yrkesvägledning och kvalitetssäkrar. Och det krävs inga förkunskaper överhuvudtaget för att gå det här, utan vi tar från scratch och lär ut. Sen har man förkunskaper kommer vi möta dem också såklart, men hela paketeringen är byggd på att de inte har några förkunskaper. Ja, det är vuxenutbildningen, ja. Så att, men folkhögskola har ju då så att du kan börja från 18, kan ju undantag så med överenskommelse med kommunen så du kan lite yngre. Men jag skulle säga 18 och uppåt finns det ingen gräns uppåt då. Ja. Men ja, en snittålder som går de här just nu, 22 kanske, 21, 22, någonting sånt. Kort bara vad vi går igenom är ju de stora grundpelarna inom spelutveckling som är game design, level design, vi har en introduktion i en spelmotor som heter Unity. De får prova på lite grafik, 2D pixelart, testa på lite animationsteknik, implementering, programmering som är lite den läskiga biten. Men det visar sig också sen i slutändan att det är många som älskar just programmeringsdelen. Jättekul. Och sen i slutet är det då ett slutprojekt där man faktiskt får göra ett spel. Antingen i grupp eller enskilt. Vi anpassar alltid. I slutändan vill vi att de ska, det är liksom, det är inte produkten som är det viktiga utan det är hela resan i det här programmet som är det viktiga här, va. Men där, om de går i en grupp då får de också önska vilka roller vill jag kliva in i den här gruppen. Vilken utav de här delarna som vi gick igenom tidigare vill jag jobba med i det här slutprojektet. I slutändan när man har gått de här, det kan ju se olika ut såklart, men just nu Boden Gamecamp på Hola så är det ju 8 eller 10 veckor. Men det skulle också kunna vara 4 veckor, vilket vi tittar på nu med Wintercamps. Vi har inte prövat Wintercamps än, men det kommer. Och Viktor har ju gått igenom det här. Mm. Vilken var din favorit? Oj, det är en svår fråga.
Jag tror ändå i slutet av dagen, jag ville börja som programmerare på gymnasiet och det höll i. Så jag älskade programmeringen, men jag tycker också game design var en väldigt lockande roll. Få bygga ihop och balansera spelet. Liksom. Ja. Så ja, game design är ju, det är ju att du får lära dig hur du bygger upp ett spel, balanserar, hur ska spelet funka, du får gå igenom core loopen på spelet, hur du ska gå från start till slut. Liksom. Och sen game art, det var också riktigt kul. Vi fick lära oss pixel art och då använde vi, jag kommer inte ihåg, det heter A-Sprites. Väldigt bra kurs vi hade. Och vi hade ju Oskar som jobbar mycket med grafik då, som fick komma in och kolla på pixel art. Och animera där pixel arten och lägga in det i Unity. Och samt programmering. Så alla de här hänger ihop och vi fick testa de olika. Både i våra egna projekt, mindre projekt som vi gjorde i en vecka. Och sen i det större slutprojektet. Så ja, man får verkligen lära sig hur de olika rollerna funkar. Sen hur man jobbar i grupp också. Agila metoder, såsom med Scrum och sånt. Så det var väldigt, väldigt kul. Och i slutet avsluta med ett stort firande och bjuda in nära och bekanta. Och liksom, ja, jättekul avslut. Ja, studie- och yrkesvägledning är en obligatorisk del i Summer Camp. Vi möts som sagt era intresset och de får tid avsatt för att prioritera sin framtid. Det tycker jag är jätteviktigt, för när man pratar med den här målgruppen så är det inte så att de har gjort det så väldigt ofta innan. Vi hjälper till med branschkontakter, förhoppningsvis förebilder som de får under den här tiden. Vi jobbar mycket med vidga perspektiv. Alla vi här inne har ju begränsat, så att det är svårt att ha visioner och sånt man känner till. Så att vi jobbar mycket med omvärlds och pratar om branscher och så. Och det räcker ju inte sen heller att få mål och visioner, utan för att det ska bli långsiktigt och hållbart och komma åt den inre motivationen, så hjälper jag till också med, eller vi hjälper till med finansierings- ESM-frågor, så att man ser att man också kan nå de här målen. Det kan handla om arbetsförmedlingsfrågor, Försäkringskassan, något som heter förlängd skolgång och ja, vilka behörigheter, rejäl kompetens som Viktor var inne på. Hur man bygger upp en portfolio till exempel, om man vill vidare till spelutbildning sen. Vilket inte alla går. Och det är inte det som är den viktiga sakerna, utan här är det viktigt att de går dit de vill sen. Och störst del av de som slutför Summer Camp och går vidare till utbildning går vidare till att slutföra gymnasiekompetens och några också grundskolenivå. Jag ska hålla det här kort, så vi hoppar direkt på de två fetstilade liksom designmålen för kursen. Det finns designmål här, det finns vidare perspektiv och långsiktiga målsättningar som vi vill uppnå med det här. Men vi vill främst minska trösklar och förbereda målgruppen för nästa steg. För de har ju skolmisslyckanden och en bagage med sig i det här. Där de kanske i tidigare utbildningar känt på att det inte räcker till, halkar efter snabbt i utbildningen. Tipping pointen ligger väldigt nära, droppar av skolan i ett tidigt skede. Det får inte hända igen. Så det är varför vi vill också att vi vill ge dem en bra förberedande utbildning, så att om de går vidare till en spelutbildning på högre nivå sen, så vill vi gärna att de ska till och med ha mer förkunskaper än de andra i klassen. Åtminstone lika bra förkunskaper och liksom känna att de har en lättare start i utbildningen. Sen att vi får högre andel unga som uppnår gymnasiekompetens är ju ett annat mål när vi har skrivit ihop det här projektet. Det är inte ett projekt för oss, den här kursen. Hur har det gått då? Ja, de här två som jag valde ut kan vi titta på. Högre andel som unga vuxna med minst gymnasiekompetens. Andelen som då väljer att studera vidare efter tre genomförda summer camps. Vi gör ju summer camp nummer 4 och 5 här i sommar, så vi får ju se om vi lyckas lika väl. Förväntningarna är höga i varje fall. Men 90% påbörjar en utbildning direkt efter summer camp, vilket är ett fantastiskt resultat. Ni som arbetar med målgruppen vet. Och det som är ännu coolare är nästa siffra. Och då har jag följt bara för 2, 3, 4 veckor sedan med Hola folkhögskola. Hur har det då gått de som slutade första summer campet på Hola folkhögskola? De som har gått i utbildning under ett års tid, hoppar några av eller hur gick det? 100% av de som gick vidare efter summer camp
förra sommaren, är kvar fortfarande i utbildning och har sökt till nästa steg. Några blir klar nu med sin gymnasiekompetens. Yeah. Och sen är det många de andra har sökt vidare då. Antingen till en högre utbildning eller fortsätta att skaffa gymnasiekompetens. Så att vi verkligen lyckas nå den inre motivationen som sträcker sig in i framtiden. Så det här är vi sjukt stolta över. Får jag ställa en fråga? Ja. De andra 10% är ju att man har en annan plan. Och en annan plan är, alltså det är inte arbete eller studier, det kan vara annat stöd man behöver efterhand. Men vår målsättning är att man ska ha en plan efter studien, vad ska man sedan göra oavsett om det är studier eller arbete. Så inte arbete. Designmålet är att förbereda dem inför nästa steg. Och då första summercampet på Boden Game Camp intervjuade vi 6 månader ungefär utbildningsledaren för indiespelutvecklarutbildningen där som är en eftergymnasial utbildning. Hur har det gått då för våra summercamper på den här utbildningen 6 månader senare? Och då fick jag det här mejlet utav honom. Och då skriver han så här. Blänker lite grann. Det har gått jättebra för samtliga som blev antagna till Indy från Summer Camp. De tillhör de mest förberedda på att ta sig an Indy av samtliga deltagare. De har även varit aktiva att hjälpa de andra deltagarna. Det sättet som de sticker ut på är framförallt gällande attityd och hur motiverade de är att studera. De har bland den bästa arbetsmoralen rent generellt och förstår vad som krävs för att komma fram till resultat. Det är grupper där de har deltagit och ofta varit bland de mest lyckade projekten. Och nu pratar vi unga vuxna som varken arbetar eller studerar, hemmakämpare, ja, ni känner ju till. Som många pratar om, de är inte studiemotiverade och så vidare. Ja, men ger vi dem rätt verktyg så blir det ju fantastiskt. Alltså. Och du är en av dem som gick ut den årskullen. Det är jag. Så jag tycker det är värt att bara tänka vad som ligger bakom de här siffrorna. Hur har liksom livet förändrats? Samtalen vid middagsborden. Ja, ni vet allt det här hemma. Här är bara några citat från, jag läser inte det här. Det får ni läsa om ni då vill. Men det är några citat från tidigare deltagare. Vad de vill lyfta. De får gärna ligga kvar, de där citaten. Tack för den presentationen och mycket, mycket imponerande. Vi har bara några minuter kvar nu, men jag vill vända mig till Johan. Vad säger du om allt det här? Det finns också någonting som heter Ludea och Studio Ludum. Och så. Ja, kan du men inte precis. Säga någonting om det? Studio Ludum är väl en liknande bas egentligen, att man jobbar med digitala medel och digitala verktyg för att nå UVAS eller hemmasittare eller hemmakämpare, vad vi nu väljer att benämna dem med. Men man har sett att det finns ett behov av att man måste ha kunskapen för att kunna nå ungdomen som sitter i någon form av problem. Och de har ju kört ett par år i Skövde. Jag är lite ny i Skövde kommun, så jag har inte exakt koll på hur länge de har hållit på. Men säg ett projekt på 4 år tror jag det har varit. Där man då har liksom jobbat med att inom Skövde kommun hämta hem de här hemmasittarna ifrån KA, ifrån Försäkringskassan, socialtjänsten och sådär. Samla dem på en gemensam plats i en datasal. 2 gånger i veckan tror jag ungefär de träffats. Och det har varit hög personaltäthet. Man har haft då ungefär en personal per varannan ungdom. Och allting har varit, det är motiverande samtal, det är inte kanske så mycket vidare ut i livet utan mer vidare tillbaka till livet. Utan det har varit mer, idag går vi ut och så handlar vi korv och så får du prata med den som säljer korven. Idag ska vi träna på att göra pannkakor, för man behöver också lära sig så mycket bredare om man har varit i det här länge. Du kom in ganska sent som 17-åring som fastnade hemma. Och vissa fastnade liksom när de är 8. Vissa fastnade när de är 13. Och då kommer man missa mycket i livet. Och det är skönt att se att det finns. Och det är med tungt hjärta. Jag också då får säga att Studio Ludum har försvunnit i projektet. Eller Ludea. Det var ju ett projekt och det fortsatte inte. Utan det gick över in i annat. Men jag jobbar på att få tillbaka dem. Tycker. Så vi måste bara hitta rätt. Man måste hitta pengar någonstans och då måste jag hålla lön och det är så det här funkar. Så att. Men det är det vi jobbar med. Och Studio Ludum utvärderades av Sweco om jag minns rätt.
som sa att det var det bästa projektet de någonsin hade tittat på. Så de har lite ju... liknande erfarenheter där. Yes. Men och nu har vi konstaterat att här har vi några bra förslag på vad man kan göra för att hjälpa hemmakämpare, kommer jag börja säga nu då. Tillbaka till sysselsättning. Och behovet finns. Men hur kan vi sprida nu de här goda exemplen till andra kommuner? Vad krävs för det? Alltså jag yrkar ju på en digital kulturutvecklare. Det behövs i många kommuner. Alltså framförallt, jag skulle säga alla. För då kan man komma in i ett ännu tidigare sked än när hemmasittarna eller hemmakämparna faktiskt har blivit hemmakämpare. Utan man är där tidigare. Man finns på plats. Man har en gemensam mötesplats. En då kommunal trygg mötesplats för unga som är en datasal som har de intressen du är intresserad av. Det finns kompetent personal som kan vara där och belysa kompetenser man får med sig från den digitala världen. Höja intresset så att det liksom känns genuint och att det inte är någon som kommer och säger ja, men ska du inte ut och göra någonting på riktigt? Utan det finns som det säger, ja fan vad roligt, yes vi kör, vi kickar igång, vi planerar LAN, vi planerar en spelkväll, vi bygger upp en egen stad i Minecraft. Och det händer någonting med unga när man får dela med sig av en sån här... Ja, men sitt intresse. Och det är ju det vi vet. Det är ju det alla fritidsledare vet. Det är det alla fritidsledare jobbar med. Men fritidsledare saknar ju oftast kanske då materialet för att jobba med det. Jag tror många fritidsledare har spelkunskaper själva med sig. Men det finns inte den här stora breda strukturen. Liksom så. Utan det finns behov det istället. Lars, har du svaret? Hur kan vi sprida det här till fler delar i landet? Ja, det är fantastiskt att vi har blivit inbjudna av dataspelsbranschen att vara här. Men det är svårt. Kommuner har mindre pengar. Alltså folkhögskolorna har mindre. Det är jättesvårt, men desto viktigare att det prioriteras unga. Men att sprida det här, hjälp oss dela, sprida, prata med ledningar och liksom bjuda in, tänker jag, oss från näringslivet så att vi kan ta vara på varandras kompetenser. För vi vill ju bli inbjudna och ta vara på. Liksom lära oss utav era kompetenser också så att det blir en fint utbyte och samverkan. Så att sprida och bjuda in oss tror jag behöver komma till här för att vi letar med ljus och lykta så att vi får fortsätta det här. Vi är en väldigt liten aktör så det är väl det handlar om egentligen. Tack för det. Vi har egentligen slut på tid, men nu har prefekten Olle Jansson som bestämmer allting i det här huset begärt ordet, så då kan inte jag säga nej. Ja, men jag frågar för varande här på Gotland, så blir man ju sugen på vad vi som universitet skulle kunna bidra med till någon liknande aktivitet på Gotland. Men får jag bara med att du pekar, vad kostar en sån här 10-veckorskurs med lärare och så? Ja, det är svårt. Det beror på också vilken omfattning. Vi går in på, vi delar ju, det är ett samverkansprojekt, vi går in med olika resurser, olika personaler och så vidare. Så att går vi, ja det är ju, alltså en 10-veckors kurs, deltid är ju små medel, kanske en 300 eller något sånt. Och då är det, ja men som sagt, vi delar, det är väldigt svårt att sätta liksom, men med tanke på resultatet är det ju extremt små pengar. Du får göra en till bild här med prislistan som man kan beställa. Ja, ni får mejla mig. Ja, vi har slut på tid. Jag har en sista fråga till dig, Viktor. Du beskrev att din omgivning var kritisk och det kanske de skulle vara, men det är klart att folk ska reagera när man hoppar av Windows. Vad mötte du för människor på Summer Camp? Hur var den stämningen? Alla var likasinnade. Det var enkelt att komma överens med folk och prata med dem och lära känna dem. Och sen när vi väl började de här olika projekten och jobba med varandra, det var inga svårigheter alls. Jag tror det är det viktiga, att alla som jobbar specifikt inom spel eller är intresserade av spel, vi är väldigt likasinnade rent generellt och vi kommer överens ganska enkelt. Vad skönt. Vi låter det vara slutordet. Nu fick ni inte så mycket frågor, men ni fick ju ställa frågor längs vägen. Om 10 minuter på den här scenen så kommer vi byta ämne helt, för då har Sverok en panel om toxiskt språk. Det är lite av en tungvrickare, men toxiskt språk. De orden som de säger i toxiskt språk, det är min sanning att tungvrickare. Akta er för dem. Tillbaka här klockan 10. Stort tack till er som kommer och lyssnar. Tack till Sonja och tack inte minst till Johan, Viktor, Lars!